Oh shit. Ah! Jack! Tjena allihop, så välkomna till Tiban och Tibsan. Vänta, heter vi så? Ja, det är Tiban och Tibsan. Chibban och Tibban spelar Overwatch. Nu kör vi. Det får räcka. Jag gjorde en sån dryg grej när vi var i Amsterdam, så var det två tjejer som stod och tog så här jättefina bilder. Typ som jag också tog. Äntligen, man står i kanalerna. Och så när vi gick förbi så jag bara, ah, that's a super like from me. Och så då kollar de på mig, så jag tror inte de fattade vad jag menar. Men jag bara, ah, skitsamma, det var kul i alla fall, tänkte jag. Ja, det var perfekt. Vad ska vi spela nu? Vad ska vi spela nu? Vad ska vi spela nu? Vad spelar vi nu? Hoppar på en kompis och bajsar på en kopp. Och sen så tar jag snoppen och kör upp den i nå. Bro. Nu kör vi. Det här känns som att det här kommer vara en bra match alltså. Har du några roliga frågor till mig eller? Alltså, vad tycker du senast i Game of Thrones alltså? Alltså, nu har ju det här säkert det sjuka avsnittet redan varit ute liksom. Åh, vad nära. Yo, det är så junk! Nice. Ah, jag såg det på jobbet! Nej, kolla vad äcklig! Alltså jag tycker Game of Thrones är, jag är ju ett Game of Thrones fan liksom. Men jag är ju så här hälsosamt Game of Thrones fan. Alltså jag tycker ju inte det är helt galet mega mega bra den här säsongen än så länge. Jag har kollat om det. Jag har sett hela alltså två gånger. Sen har jag ett par favoritavsnitt som jag har sett ett par till gånger. Men det är jättebra. Det är bara att så här, nu har ju säkert det här feting avsnittet kommit ut redan. När de har liksom, det heter ju The Battle of Winterfell. Och det är man ju taggad på. Ja, jag med. Men det har ju ändå så här, det visst har varit bra så. Kolla vad bra jag är. Men det har ju liksom inte varit så här mindblowing. Sen är slow in the back. Yep. Snyggt. Nej, men av alla i Game of Thrones, vem skulle du helst liksom gifta dig med? Gifta med? Ja, men gifta dig med. Liksom. Game of Thrones. Ja. Alltså, jag gillar ju Maisie Williams som actress. Ja. Men karaktär Arya är liksom... Nice, fast lite för no emotion för min stil alltså. Ja. Ja, okej. Okay. Så alltså, det var ändå väldigt, om jag får säga det, det var väldigt oväntat liksom. Men det är ändå gulligt. Så här, men ja, alltså jag måste tänka själv. Har du någon tanken på? Alltså jag hade ju tagit, jag tror att jag hade tagit The Red Woman, alltså. Holy shit. Ja. Alltså, shit, när hon kommer där och typ, du vet så här, kör blodiglar på hand. Jag bara, hallå! Är det någon som behöver en stand-in stuntman här till nästa säsong om hon är med? För då kan jag komma. Sen så vart hon ju förstörd sen när man såg hur hon såg ut egentligen. När hon var så här svingammal. Man bara, det var då jag började. Och då jag bara, och du bara, oj Natalia. Alltså. Nej, men man kan ju gilla killar också. Så att, jag gillar... Om jag hade valt en kille så hade jag tagit Tyrion, tror jag. Eller? Jag hade tagit Podrick. Podrick, just det, för han är så jäkla, han gör den där bra grejen där. Tänk om man nu aldrig har sett Game of Thrones här, då fattar man ingenting. Jag är väldigt dörrman. Kolla här. Kill me, senpai! Nej! Oj, det var jävla. Fuck! Men jag såg inte, jag trodde inte, jag fattade, visste inte att de levde. De farligaste gubbarna, de stora liksom. Det var, ja, men annars var det bra. Come on, Mercy. Oh, huge! Nej, men hon Red Woman alltså. Hello. It's me, Tobias. I'm Tobias from Sweden. I will be your... Tänk om man bara inser nu att man har så här, att man är kungligt, royally blowborn eller vad det heter. Det kanske man är, utan att man vet om det.
Alltså, det är ju så här, du vet när man har blått blod och sånt. Tänker jag. Blått? Ja, har du, det vet du väl om. Att om du har blått blod, då är du ju royally born. Va? Ja. Alldeles av sånt, det var nyheter. Det är helt sjukt för att de som är... Shit, vad bra jag. De som liksom är drottningar och sådär, de var, det var ju värsta chocken. När de tog blod på dem. Att det var blått. Varför tror inte jag på det här? Jag vet inte. Det är ju sago, liksom. Det är ju så här gammal sagogrej, kan jag säga. Så du var inte riktigt... Lurar du mig? Ja, jag lurar. Pranked, som jag brukar säga. Han ultar bara mig! Och varför liksom... Ultar de när... Åh... Din lilla pass into the iris, alltså. Punched! Och så missar jag min pil, det var så. Jag tar hej till han. Det hade varit coolt. Ah! Hej! Hjälp! Han är du! Han är bakom dig! Hjälp! Fan! Alla är ute efter mig, alltså. Ja, skriv gärna i kommentarerna vem jag skojar vad jag, eller jo, gör det om ni vill, alltså. Jo, gör det! Gör det! Men var respektfulla, alltså. Om jag ser en orespektfull kommentar om Podrick, alltså, så blir jag fett arg. Gud vad barnsliga är i land, alltså, men det gillar jag. Man måste kunna släppa ut vilddjuret i sig själv också. Den inre ungen. Jajamän, vi klarar det, alltså. Good job, everyone. Härligt. Jag började kolla på Escape at Dannemora last night. Aha, eller last night, alltså igår. Det är baserat på en verklig historia om två killar som ja, ska eller försöker bryta sig ut ur ett fängelse i USA. Alltså. Och det är så otroligt bra hittills. Alltså. Men sen så, om du har HBO så borde du kolla på The Night Of, kan jag säga. Det är The Night Of. Det var ingen mer efter det. Nej, den heter The Night Of. Alltså det är typ, du vet, som de frågar i så här förhör. Where were you the night of? Bla bla bla. Så alltså, åh herregud vad bra skådespel det är i den. Alltså, åh herregud vad bra, alltså typ story där. Och väldigt så här rå skildring på hur fängelserna i USA är. Vilket är helt så här, man bara... Shit vad nöjda vi ska vara, vi har det i Sverige. När man kollar på den här största av allt. Och så typ hon så här har en säng med typ tv och så får se lite grejer och sånt. Man bara, ja men det är ju nice, det är ju rimligt. Men i USA är det bara ingenting. Det är bara misär. Och här ska du för vara hela ditt liv. Ja, exakt. Ja, så är det typ. Jag antar att om du är white collar i Sverige, alltså man har gjort det ekobrott typ. Då lär du väl inte behöva ha det så taskigt. Eller jag vet inte, hallå, kan jag få en liten hit? Thank you. Vet du vad, jag känner det på mig, jag bara, ja men de kommer ha en fara. Som är 1 HP. Jag har 1 HP. Again, åh nej! Åh nej, får en dubbel espresso nu. Wah! Gud vad den skjuter. Men det är några av mina favoritserier som jag sett på senaste tiden. Det är väldigt svårt att ranka serier tycker jag. Så jag bara, ah, det där är min favoritserie liksom. Ja. Men självklart så är ju ändå Breaking Bad där någonstans. Alltså. Sen är It Always Sunny in Philadelphia är ju magiskt bra. Vad händer? Är det en liten diva någonstans här? Hallå, kom tillbaka! Var är du? Minidiva, mikrodivan. Där är han. Varsågod, hittar han. Han kajtar dig. Jag fick han. That's how the West was won. Det var så väst. Västvärlden blev vunnen. Nej, han över... Ja, han klarar sig. Eller han klarar sig in. Nu hackar han. Haha, hon försvann. Hur kan man hacka en person? Men, det är väl inte så svårt. Du vet, här i framtiden har kanske alla har såna inbyggda typ. Upgrades. Det är också en bra film som jag såg för ett tag sedan som heter Upgrade.
som handlar om en kille som hamnar i rullstol. Det är inte spoiler, för det är det hela filmen handlar om, och det händer typ. Det händer i trailern. Och så får han liksom installerar en. Nej, runk! Rässa mig! Ja! Han får liksom en så här upgrade då, som ska hjälpa han typ kunna gå igen. Och sen så händer massa coola grejer. Riktigt så här ballt camera work i den här. Så den kan jag rekommendera. Den hyrde jag för typ någon helg sen och bara chilla. Ja, men man hyr ju genom en app på tvn alltså. För, alltså jag har inte, jag tycker, jag har inte laddat hem en film på 5 år typ. Alltså. Jag tycker faktiskt att jag har råd att... Nej! Men varför bobbade han mig? Oj! Oj, vilken huge bob det blev alltså. Ja, där fick jag stryka. Jag hade tänkt liksom gå in i det där hålet alltså. Aj, aj, aj. Du kan ju ulta mig så nano jag. It's high tide! Den var senast du såg en VHS-film. Oj. 15 år? Nej. 10 år sedan. Fuck! Don't pick them. Yo, sorry. I'm so sorry. Hey, wait. Chill out. I didn't know, man. I didn't know I could die. Jag trodde jag var onödig. Vill du veta någonting spännande? Och chatten, YouTube-tittarna också. Det är att jag har jättemånga t-shirtar som är large. Som jag... Nej! Som jag inte kan ha på mig längre, för att det börjar bli för tight över bröstet och det ser så här askonstigt ut. Så jag har typ säkert fem skitfina t-shirtar som jag älskar att ha på mig, som jag inte kan ha på längre, för då ser jag ut som jag typ så här en hockeyspelare på väg hem från träningen konstant, och det är ju nice, kan man ju säga. Nej. Det är ju väldigt kul att träna, så att jag kommer nog fortsätta det. Väldigt nyttigt då. Ja, alltså det är, att man mår bra av att träna är en bonusprodukt. Att man blir stor av att träna är ju målet. Så sant. Jag tycker det är så här. Nej, men alltså jag tränar bara, nej, vill jag bli stor? Inte vill jag bli stor och snygg, utan jag bara tränar. Jag bara tränar för att må bra. Och man bara, just det, tjena. Nej! Nej, han var där uppe ju. Jag dogade. Oj, vad den här ashen äger alltså. Upp oss. This ash is owning us. Nej, men jag kommer ju aldrig bli svinstor liksom, men det är ju kul att det ändå blir lite starkare. Alltså. Det kan man väl, får man väl säga. Heal me, baby. Oj, oj, nu blir det knaper där. Jag behöver heal så jäkla hårt, kanske. Jag tror Mercy kommer fram. Ja, men jag kommer nog hunnit dö än av det. Nej. Ja. Fan, sen. Jag försökte liksom contesta lite själv. Mercy, där. Mercy. What do you mean, contest? Kom, Mercy. Do you want a 1v6? Yeah, dude, 1v6? Easy. Jag höll på att dö när jag kom från spanhuset alltså. Men en sak som är väldigt kul när man har kommit igång lite med ajajajajaj med träning är ju hur mycket mer man äter. Alltså igår smällde jag i med världens största goda godispåse alltså. Det var så gott. Och så kollade jag på, jag vet inte hur många avsnitt som jag av Escape at Dannemora. Jag tror jag kan hålla 4 avsnitt i rad och bara, det här är väldigt, väldigt bra, bra kväll alltså. Det låter mer. Godis är frukt är inte godis. Kör nu fort! Jag kör det! Ja, det är du, jag ser ut det! Jag ser ut! Vad sa du? Nej, gå tillbaka! Yeah!
Ja. Nej, jag vart sprängd. Oh. Kom igen, Torbjörn. Nice, Torbjörn. Torbjörn, Torbjörn, Torbjörn. Thank you. Hold on, man. Ty, kör! Dash them, bitch. I'm dashing the shit out of them. Jag ångrar mig! Så jag behövde typ gnugga eller nudda typ en kille hade jag fått en till kill. Men sen så hade han en granat så healade han sig själv. Så det var lite läskigt. My ultimate is ready. Min superability, min superkraft. Nej, min megagrej. Stora smörkniv. Just wait it out, wait it out. Yo, the ball, the ball, nice. Oh shit. Ah! Jäklar! Alltså, varför har jag inte spelat Genji förut? Ordentligt. Weeb. Domo, arigato, Mr. Roboto. Shit, alltså, jag känner mig så här i full kontroll när jag spelar Genji nu. Alltså, eller i alla fall relativt, inte som du. Du är väldigt, väldigt mycket bättre. Hur smooth det är alltså. Oh, eller hur? Det känns ju så skönt med slashes och annat. Men visst var det cleant? Det var det fint. Härligt. Tack så mycket. Tack att ni har dragit 10 000 likes på den här videon. Och kommenterat vem som är den sötaste på Game of Thrones. Tack så mycket att ni kom. Och så ses vi i nästa video. Hej då!